Hej och välkomna till Hjelm och Bankrit. Här är jag, Hasse Claes Olsson, med senaste nytt ifrån Bankens värld igen. Och säger Karlsson. Hjelm och Banknytt. Programmet med bankinformation. Senaste nytt i den fantastiska Bankens värld. Harry von Braun avled tidigt igår morse. Eller rättare sagt, han var redan död, men de hittade honom i hans villa. Han dog för 3 månader sedan. Säger du vet mer. Ja, Harry är mycket ensam tidigare. Han var mycket, mycket ensam. Och han var också ibland väldigt, väldigt, väldigt full. Men hur kan det komma sig att han var så ensam? Han som hade så mycket pengar. Ja, det är problem ibland. Mycket pengar, mycket vänner. Ingen bra kombination. Lägga på extra mycket pengar på priset, då blir alla mycket arga. Men vem ska äva banken nu? Harrys gamla barndomsbank. Vem ska... Skepp och hoj, alla snåljåpar ut i landet som inte vågar satsa pengar på vin och kvinnor och sång. Osäkra plånboken, för nu kastar vi loss. Ispin Sailor Carlson med de senaste telegrammen. Svarttaxichauffören Dragan Vogab övertog Harrys bank förra veckan. Han påstår sig vara den enda arvtagaren till banken. Vi har ingen kommentar, men vi vet att han tänker ombilda Harrys bank, barndomsbanken i Kvibille, till pantbank. Hasse Claes vet mer. Över till Hasse Claes. Här är Hasse Claes Olsson för Hjelm och Banknytt i Kvibille. Det har dansats kalinka i banken. Över till studion. Det finns mycket olika saker i ekonomin, stora värld. Därför är det bra att Hjelm och Banknytt finns. Ja, det enda jag vill, det är att få hjälpa till. För det är jag som är Hasse Claes. Hasse, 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 Hasse Claes. Det är tur att Hjelm och Banknytt finns. Hasse Claes är bra, och det är jag. Passa på och köp Securitum Finans nya folkaktie. För nu är avtalet klart. Med läkemedelsindustrin har Securitum fått en jättestor stor order på privata fängelse. Tabletter och fängelse åt folket. Sejle, vad är din kommentar? Tänk dig, Hasse Claes, du tar Kumla fängelset fast kanske lika stort som Pentagon. Och du plussar på Pentagon, Taj Mahal, Globen och lägger i ett radbrand från Ystad till Haparanda. Tänk dig vad du får då om du också fyller detta fängelse med horor, tjuva, avskum. Tänk dig vad du får. Fattar du? Securitas Finans är hett just nu. Så vad är din vilja? Vad är det du vill att vi ska göra då? Köp! Köp! Det är snäll gekauft på Frankfurtbörsen. Securitas Finans. Ein Volk Aktie für alle. Ein Aktie, ein Volk. Jo, hej hej! Välkomna till ännu ett Hjelm och Banknytt. Idag har vi en riktig stjärna här i studion. Det är en riktig komet på nyekonomi i bankhimmel. Det är den gamla. Vi hälsar den gamla välkommen. Tack så mycket, tack. Ja, det ryktas i bankkretsar att du har fått sparken av banken. Ja, det stämmer. Jag är avskedad nu. Jaha, det var väldigt tråkigt att höra. Nej, det går mycket bättre för mig nu. Varje gång han har problem, Jörgen, så ringer han till mig. Det blir väldigt dyrt för honom. Ja, så du säger det att det blir dyrt. Ja. Men tjänar du inte dåligt nu när du är arbetslös från banken? Nej, det finns så mycket pengar att tjäna på alla indrivningar och konkurser. Jag har bildat ett företag. Går mycket bra. Det heter Skuldvinst AB på börsen från och med imorgon. Ja, så du menar alltså att man kan spekulera och tjäna pengar på skulder också? Ja, det är framtidens melodi, unge man. Skuldvinst är framtidens melodi. Skepp och hoj, börser och skoj. Skepp och hoj för Hjelm och Banknytt. Det här är vår kanon. Vi seglar ut. Skepp och hoj,
vi båda är pengar och blod. Pepp och hoj, pepp och hoj, Hjälm och banknytt. Skepp och hoj, alla sjöar banker, hissa segret anker. Debit, kredit, ränta och lån, korset i skjuts mot dagens bankar. Skepp och hoj, skepp och hoj, Hjälm och bank, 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 Hjälm och bank, ny. Som första bankchef i Sverige inför nu greve Dragan von Grallhügel lokal valuta i Kvibille. Under parollen lyssna, lära, lyda, lön skall Kvibille bli en mönsterby. Seile, du vet mer. Ja, det är mycket enkelt här, Claes. Till exempel, du vill lägga en vattenledning in till ditt badrum, men du har ingen grävmaskin. Du går in till grannen, ger honom lite massage på olika ställen på kroppen. Sen han gräver, gräver, diker väldigt, väldigt, väldigt snabbt. Mycket enkelt här, såklart. Jaså, det var inte svårare än så? Nej. Tack ska du ha, Sailor. Här står jag på parkeringsplatsen utanför Harris bank. Och det är förväntansfyllda kvibelbor som har samlats för att kolla på informationsvideon här på taket om Old Sweden. Jag hugger några glada ungdomar i folkhopen. Ni vet om att man inte får bil inne på Old Sweden? Har hört talas om detta, men tror inte att det ska bli så stora problem utan det går att lösa. Har ni själv häst? Ja. Jag har en häst. Så den kan ju bli användbar då, när man inte ska ha bil. Segla ut, segla ut, segla ut. Att Harry von Braun är avliden och inte finns med, det vet vi alla. Men vem var han? Och vad ville han? Över till Seile som är i smedjan. Jag står här med Harrys gamla kompis Björn. Här tillverkar ni alla grejer, hangarfartyg och grejer och massa batonger och grejer. Ja, ni festade mycket tillsammans i Mexiko bland annat. Och han hade ju stuga där och det var ju rätt ofta. Hej och varmt, varmt välkomna till Hjälm och banknytt igen. Det är jag som är Hasse Claes och vid min sida... Seil Karlsson. Dragan von Grallhügels spektakulära kometkarriär i bankvärlden är ju formidabel. Seiler, hur kommenterar du den? Ja, han spelar som en skicklig schackspelare. Som en sann strateg så spelar han sitt spel med bankvärlden. Dragan von Grallhügel spelar spel med sin bank och personalen. Och nu på sluttampen kommer hans alu starkt. Ja, man vet inte vad Dragan har för planer för alu egentligen. Jag tror man kan säga att vi kommer att få se ganska stora, oväntade drag från Dragan. Kommer han att använda alu i Europasamarbetet? Ja. Vad tror du om det nya ALU-arbetet och på den asiatiska marknaden? Jag är mycket smart. Han använder sin ALU som en slags löpare kan man säga.